jag minns en gång en sen höstkväll, mörkt och men klar himmel och så. Så sa mamma och så pekade hon in mot Svartlöga ner sydväst att ser du hur det lyser upp där på himlen? Ja, sa jag så här. Ja, det är Stockholm som lyser upp i himlen för det är så mycket lampor i Stockholm så att det syns på himlen. Stockholm, spårvagn, bussar, massor med folk, stora affärer, ja, spoltoalett, badkar. Ja, spännande, men nej, det är här ute jag hör hemma. Och då var jag under 7 år. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gone. Här har vi Rödlöga och ute på nordvästra udden här så heter det Munkvik och där är jag och min mamma och mormor och för det uppvuxna. Lyckan att få växa upp bland de här generationerna utav äldre människor och få lära sig utav dem utan att man visste om att man lärde för livet. Att få vara med fiske, få lära sig rensa fisken och få vara med och läsa av vågorna att nu blåser den 5 sekundmeter. Nu är det nog uppe i 10 sekundmeter och nu går man inte ut med den eller den båten och sånt här. Det är lärdom som sitter hela livet, det sitter i ryggraden, det sitter i hjärnan. Det finns alltid med och jag är väldigt tacksam och glad att jag har fått lärt mig hur väder och vind styr människor. Jag tyckte om att leka själv. Jag lekte med mitt dockskåp och jag löd mina vuxna. Morfar och mormor hade en hund och en katt och pappa och mamma hade hund och katt. Mitt föräldrahem bestod ju bara av 2 rum och kök. Så 4 vuxna och så jag och så de här hundarna och katterna då. Så att, men det var mina lekkamrater. Enda barnet på ön. Sen på sommaren var det ju kul när sommargäster och goda vänner kom ut med sina barn och man kunde tälta och leka och så här då. Vi levde ju av självhushåll här. Kararna var ju allt i allor, de gjorde ju alla sorters arbeten. Vi hade 4-5 kor och vi hade jordgubbsodling, 13 000 jordgubbsplanter som skulle skötas om. Och vi odlade potatis. Sen var ju fiske. De fiskade varje dag. Både för att spara och för att sälja. Och för dagens middag, om man säger. Så mest blev det någonting på 285-87 dygn på 1 år som vi var här. Och en gång så var vi här i 7 veckor utan att det har varit land. Sen i och med att vi var skrivna här och inte båtarna gick på vintern med is och sånt så hade vi rättighet att flyga helikopter. Så då kunde vi
måndag, tisdag och fredag flyga ett till Stockholm, Åkersberga eller Norrtälje för att gå till läkare, uträtta ärenden, handla mat och så vidare. Så det blev några resor. Vi har en borrad brunn så vi får ju bära allt vatten. Det finns ju inte el utan det är ju fotogenlampor och sen är det ju gasol då för kylskåp och gasolspis och sånt då. Nu har ju även solcellerna kommit så vi skaffade det och batterier på 12 volt då, så att vi har ju elektriskt lys i vårt hus då, det nybyggda då. Har mina förfäder kunnat klara sig med fotogenlampor så då ska vi kunna klara oss med lite 12 voltslampor då. Så. Vi har ju inte tvn, vi har till dator och sänglampor och sånt. Att bo ute på den här ön, det ger ju en frihet. Att titta ut genom fönster, se vågorna, se fåglarna, se snön, första snön kommer, se dimman komma, se en vacker solnedgång, en stjärnklar natt gå ut och titta på alla stjärnor och allting. Det ger ju en harmoni, det läker själen, det är rogivande att bara finnas mitt i naturen och naturens liv och krav. Close your eyes, get some rest. I'm by your side, lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. It's gone.